Då ska vi se. Jag hoppas att jag håller er vakna en liten stund till. Vi ska alltså prata om spelbevarande på KB. Om vi pratar om spel så pratar vi inte om monopol, vi pratar om datorspel. Men det blir så jobbigt att säga i längden. Datorspel och multimedia. Vi kommer alltså från en enhet på Kungliga biblioteket som heter Film, musik och spel. I vårt uppdrag, i Kungliga bibliotekets uppdrag, så står det att vi ska samla in spel. Vilket har visat sig vara lättare sagt än gjort de senaste åren. Så vi kommer att prata lite grann om det. Vi kommer att prata om vad händer om våra spel? Vad händer med våra spel om 100 år? Vad händer med våra spel om 10 år? Vad händer om 2 år? Vad händer med den senaste versionen av Candy Crush om 2 år? Vem kommer att bry sig om den? Och vilken bild av samtidens spelkultur kommer framtiden av? Det ni ser nu är en bild av Göteborg så som det ser ut i spelet Ingress. Man kommer återkomma till. Det är en lite missvisande bild för att det skulle vara lite blått på den här bilden också. Men det är någon ur det gröna laget som har tagit bilden. Så det är förklaringen till det. Som Kajsa från SFI redan har varit inne på. Jag tycker det är ett väldigt bra exempel. Ett väldigt bra liknelse med stumfilm. För att stumfilm, som vi redan vet, väldigt lite av stumfilm är bevarad idag. För att det sågs inte som värt att bevara. Det var liksom, det var kommersiell kultur, det var roligt för stunden förvisso så. Men det var ju väldigt vanligt att man spelade över gamla filmer när man hade visat dem klart på biograferna och så vidare. Library of Congress har ju, som vi ser, beräknat att ungefär 75% av amerikanska stumfilm är borta idag. Och det här är en bild från filmen London After Midnight som är helt förlorad, som bara existerar som stillbilder. Och bilder här från inspelningen är här. Och de flesta förstår att det är ett ganska stort kulturarvsförlust. Och jag hävdar att vi löper stor risk att samma sak kommer hända med datorspel och datorspelskulturen. Och då kan man ju fråga sig, är datorspel verkligen jättevärt att bevara? Är inte det vit manlig nördkultur, underhållning som ingen kommer bry sig om 100 år. Då brukar vi ta till de här skrytsiffrorna. Som vi ser, World of Warcraft betyder det för er som inte känner till det. Hade i sin peak 12 miljoner aktiva användare. Och det var 2010 och det har gått ner lite grann. Det kommer antagligen ersättas av en annan virtuell värld eller av flera. Just nu är det väl flera kandidater. Så. Guild Wars 2 har haft 460 000 användare online samtidigt, vilket är mer än hela Islands befolkning. 18 900 000 personer har faktiskt köpt det svenska spelet Minecraft hittills. Jag tror faktiskt att den siffran är några månader gammal. Och YouTube-kanalen PewDiePie, som vi kommer återkomma till, har idag 35 miljoner prenumeranter över hela världen, vilket ju är mer än vad liksom tittarsiffrorna för alla svenska tv-kanaler tillsammans. Och tv-kanaler förstår vi, det bevarar vi på KB och det vet vi att det är väldigt viktigt. PewDiePie, för er som inte känner till det, är en person som är svensk men sitter i Storbritannien, jag tror han sitter i Brighton och spelar igenom spel på ett sätt som många tycker är underhållande. Han skriker och hejar och skämtar under tiden. Extremt populär, han lever på det nu. Jag tror att han gör några videor om dagen. Så. Från vårt perspektiv så är det liksom klockrent någonting som är väldigt, väldigt intressant. Så. Yes, och jag tänkte prata lite kort om vad vi gör. Kungliga biblioteket är ju Sveriges nationalbibliotek.
Och sen samgåendet med Statens ljud- och bildarkiv 2009 så omfattar samlingarna även audiovisuellt material, som ni har förstått. Och som David sa så har vi uppdrag att samla in, bevara och tillhandahålla datorspel med svensk anknytning för forskning. Man kan söka i våra samlingar i registret Svensk mediedatabas, smdb.se. Nu måste jag komma och ändra lite på siffrorna som Ann tog upp igår. Rykande färska siffror säger att vi har närmare 10 miljoner timmar AV-material. Och det är alltså tv- och radiosändningar, film, musik, ljudböcker och multimedier. Vi har omkring 6 000 dataspel och interaktiva medier från 1990 och framåt. Av upphovsrättsliga skäl så kan inte vem som helst komma in och titta på det här materialet, utan man måste ha ansökt och fått beviljat om ett forskarkonto för att komma och få titta på det vi har. Och så här kan en post se ut i SMDB. Det är ett spel. Och om ett spel ges ut i flera olika tekniska format, till exempel på PlayStation, Xbox och så vidare, så ska ett exemplar av varje skickas in till oss. Då har vi en post så här som beskriver själva spelet, och sen så länkar vi alla olika format som då blir olika bärare till den posten. Posterna katalogiseras och får ämnesord och en Dewey-kod. Och enligt lagen om pliktexemplar så ska spel med svensk anknytning som ges ut i minst 50 exemplar skickas in till KB. Och med svensk anknytning så menar man spel som är utvecklade i Sverige med svensk medverkan eller riktade till den svenska marknaden. Och då kan det vara till svensk text eller svenska som språkval. I princip räcker det med att det står på svenska på förpackningen eller att det finns en svensk manual, men det är inte så vanligt längre. Och en stor del av våra samlingar består av så kallade multimedier. Så det är utbildningsprogram, uppslagsverk och presentationer och liknande. Som på 90-talet och i början av 2000-talet gavs ut på CD-ROM. Det är inte så vanligt längre i och med att man laddar ner programvaror, köps och laddar ner direkt från nätet nu istället. Och ett exempel på svensk medverkan är att Malmö symfoniorkester har gjort soundtracket till spelet Assassin's Creed, som vi har fått in just därför. Jag kan nämna också att en stor del av arbetet för oss på film, musik och spel också går ut på utbudsbevakning och att hitta leverantörer och höra av oss till dem. Och skicka krav. Om vi inte gör det här så får inte vi in så mycket material överhuvudtaget. Så det skiljer sig lite från övrigt hur man jobbar på KB till exempel. Det är väl vanligt att man får in böckerna direkt ifrån de stora tryckerierna. Så vi måste lägga ganska mycket jobb på att tvinga in grejerna. Vi har två lagar som styr vårt arbete. Lagen om pliktexemplar och dokument. Och för det audiovisuella materialet så det tillkom 79. Så då började vi samla in det, och 93 först så kom tillägget för multimedia eller datorspel och interaktiva medier. Sen har vi också leveransplikt för elektroniskt material, den så kallade e-plikten som började gälla 1 januari i år. När den lagen om pliktexemplar och dokument kom så fanns ju inte direkt fenomenet med spel på internet. Eller internet fanns ju typ inte ens då. Eller det fanns väl, men det var inte så många som hade det. Och tyvärr så omfattar ju inte heller den nya e-plikten spel som finns på nätet. Och det är dels för att man ser spel på nätet som programvaror. Och det ingår helt enkelt inte e-plikten. Det ska inte levereras till oss. Och dessutom så uppfyller de inte kriteriet som går ut på att en fil då som finns på nätet ska vara en avgränsad enhet med på förhand bestämt innehåll som är avsett att presenteras vid varje visning. Och ett spel är interaktivt, så det kommer ju se olika ut varje gång man startar det. Så tyvärr så är det ingenting som vi kommer få in, och det betyder att vi går miste om merparten av spelutgivningen idag. Det är väldigt synd, tycker vi. Så tänkte jag lista de utmaningar och problem som vi står inför. Och det första är, som sagt, det jag nyss sa om bristfälliga och föråldrade lagar som inte täcker utgivningen
Varken alltså online-spel eller spel som laddas ner från nätet eller appar, som det är en väldigt stor del av spelen som finns idag, får vi ta in. Och sen många spel som ges ut idag på fysiska bärare, som skivor till exempel, det är inte så vanligt att det står på svenska på förpackningen eller någonting längre. Så att det, definitionen av vad som riktar sig till den svenska marknaden är lite för snäv. Och antalet objekt vi får in årligen minskar stadigt. Förra året fick vi in ungefär en fjärdedel av vad vi fick in i mitten på 00-talet. Sen kan vi inte heller kräva in spel med svensk anknytning som har givits ut utomlands. Det krävs ett svenskt bolag för att vi ska kunna få in det. Och ett annat problem vi har är att vi saknar vissa konsoler, främst äldre, men vi har inte heller mobiler eller surfplattor för att kunna spela upp appar. Visserligen så har vi inte direkt fått in appar eftersom det inte ingår i lagen heller. Men om vi skulle få in det på något sätt så måste vi kunna spela upp det. Det är det som vi samlar in idag. Om vi inte kan spela upp det så riskerar det att bli oanvändbart i framtiden. Och vi har redan stött på problem med att spela upp äldre material, främst PC-baserade spel som kräver gamla drivrutiner, operativsystem och sånt. Vi har ju en del äldre datorer som man har gjort i ordning och som står, men det är svårt att ha en hel maskinpark som uppfyller alla krav för alla gamla systemkrav för olika spel. Och gamla konsoler och datorer kan gå sönder också och vara svåra att reparera och ersätta. Och resursbrist. Det är väl kanske vanligt att man tycker att man har också. Vi som jobbar med spel, det är jag, David och en person till. Och vi är tillsammans, har vi knappt en heltidstjänst. Och dessutom så har våra systemutvecklare fullt upp med e-plikten nu. Så där har vi inte heller så mycket hjälp. Och vissa spel, främst online-spel, förlorar sin relevans om ingen spelar dem. Ofta så är de karaktärer som man möter i spelet är ju andra riktiga medspelare. Och i vissa spel så byggs platser eller hela städer upp av de som spelar. Så vad händer med ett sånt spel om man går in och försöker spela det om 50 år? Hur ser det ut då? Och frågan är om det ens går, eftersom det är ett online-spel så måste det ju vara kopplat till en server, och om ingen spelar det längre så går ens att titta på det, om vi på något sätt skulle få in det. Det var det. Så detta har inneburit att vi måste försöka jobba på ett annat sätt. Vad ni ser här är när vi testar nyinköpta konsoler. Vi åker vattenskoter i ett Kinect-spel, och detta skedde givetvis på arbetstid. Där till vänster ser ni den tredje medlemmen i vår spelgrupp, Bengt-Olof Ågetoft, och det är jag till vänster utan hår. Camilla tar bilden. Ja, så vi kan inte använda, som vi är vana vid, vi kan inte använda pliktlagen för att med laglig rätt kräva in spel. Så vad vi då försöker göra är att vända oss direkt till spelutvecklare, som de som faktiskt utvecklar spelen, och tänker vi också bryr sig om dem. Man bryr sig om det man har skapat. För att uppmuntra till frivilliga donationer. Det jag tror att vi kan erbjuda som Kungliga biblioteket är 100-årsperspektivet. Att när man pratar med spelutvecklare, så många är liksom positivt inställda till arkivering och sådär. Men alltså, dels är det väldigt vanligt att de inte har tänkt på det de gör som någonting som är värt att bevara. Man har liksom inte det perspektivet riktigt. Vilket kanske inte är så konstigt, för det är ingenting som vi pratar om heller. Så. Men det andra perspektivet, det är lite grann att ja, men allting finns ju på nätet. Alltså, jag kan hitta spel från 78 på nätet, och jag kan ladda ner en emulator och jag kan spela det så. Någon tar väl hand om det där. Antingen så tänker man fankulturen, som är väldigt, väldigt stor när det kommer till spel. Eller så tänker man Google
liksom den typen av. Och till viss del så håller vi med. Jag menar, vi tycker, alltså det vi har fått inse tror jag, är att vi måste jobba med fankulturen för att kunna bevara spelkulturen. Vi måste jobba med spelkulturen för att bevara spelkulturen. Det låter ju enkelt. Och lite grann så att vi kan inte heller förlita oss på företag som Google eller liknande för att bevara sådana här saker, eftersom det är företag. Jag minns inte vem som sa det, men för att Kungliga biblioteket eller Riksarkivet inte skulle finnas kvar om 100 år eller Library of Congress, så skulle någonting ganska, en väldigt stor samhällsförändring behöva hända. För att Google inte skulle finnas kvar om 100 år så skulle business behöva hända. Liksom. Så att vi vänder oss till spelutvecklare, vi försöker prata med dem, vi försöker också ge dem vårt perspektiv, 100-årsperspektivet. Vi har börjat kontakta Tesla-leverantörer, men tyvärr har vi hållits tillbaka i det här projektet av att utveckla resurser är väldigt, väldigt ansträngda på KB just nu. Så att det kommer, men just nu så sitter vi och väntar på en sån enkel sak som ett gränssnitt för webbuppladdning. Vilket kommer att komma, men det har försenat det här projektet. Och eftersom vi liksom sträcker oss ut till allmänheten, jag tänkte väldigt mycket på det här projektet när Anders pratade nyss, så måste vi visa upp oss, vi måste använda media, vi måste använda sociala media. Och vi har också kontakt med branschorganisationer som Dataspelsbranschen, som är en sån här branschorganisation för dataspel, vilket man hör på namnet. Så det är det ena. Vi har ett stort register på svenska spelutvecklare. Vi kommer att kontakta dem och det kommer att ske en drive, så att säga. Men det har försenats lite grann. Som Camilla sa alldeles nyss så har vi det här stora problemet med alltså hårdvara, daterad hårdvara. Scott var också inne på detta ju. Ska vi köpa in alla möjliga typer av datorer, alla möjliga typer av konsoler och ha dem i maskinpark redo när en forskare beställer upp ett spel? Är det ens görbart och hur länge håller det? Och mobiler, som sagt, det är, jag menar, det är ett problem som vi inte riktigt ens vet hur vi ska börja hantera än. Den som idag har spelat ett datorspel vet att man ofta ombeds logga in via Facebook, sitt Facebook-konto, eller det kan kräva ett visst mobil-OS. Versioner byts ut hela tiden och så vidare. Eller man måste prenumerera på det här spelet. Vi har diskuterat det här lite med vissa spelutvecklare och de har liksom kommit med förslaget att vi har ju betaversioner och man skulle kunna göra en upplåst version som vi skulle kunna donera till er. Och det är ju väldigt trevligt så, men det är kanske inte hållbart att tänka sig att alla spelutvecklare ska göra detta eller att man ska få in en stor mängd på det sättet. Och den andra lösningen då är, som vi redan har pratat om här, alltså emulering är ju det snabbaste och smidigaste sättet såklart. Det kräver däremot en stor utvecklarinsats. Och det finns också vissa juridiska aspekter där som vi inte kommer att gå in på nu. Men det finns juridisk problematik där. Så. Vi laddar också ner gratis spel. Det finns ju en hel del. Det finns små entusiaster som gör spel och skänker bort dem gratis. Det finns också större entusiaster som gör spel, ska jag säga, skänker bort dem gratis. Det här är ett spel som heter Knytt Underground, som är en svensk spelutvecklare som heter Niflas. Kallar sig Niflas. Han heter Niklas i hand. Det är någonting som vi gör i liten skala i mån av tid. Vi har laddat ner 34 objekt under 2014. Så det är ingen stor skalig verksamhet så, men det är något i alla fall, och det är någonting som är ganska stadigt.
Men då har vi de här svårbevarade spelen, alltså online-spel. Spel av typen World of Warcraft eller Minecraft, där spelarna skapar världen och utgör spelet i många fall. Kanske inte helt och hållet, men till en väldigt, väldigt betydande del. Hur bevarar vi detta? Hur bevarar vi ett spel som Ingress, som var det spelet ni såg på första sidan? Ingress är alltså ett spel som härstammar från Google på något sätt. Utvecklat av, alltså tar Google Maps data. Det spelas på det sättet att när man går runt med sin mobil så ser man på den här kartan. Vissa ställen är utmärkta som portaler, kallas det, energiportaler. Till exempel här på bilden Washington-monumentet. Men jag är helt säker på att till exempel Poseidon-statyn på Avenyn är en portal. Alltså det är kulturminnesmärken. Vackra byggnader eller sevärda saker. Vad man gör är att man går runt. Man går runt med sin mobil, går till de här platserna och när man är framme vid en plats så kan man ta över den portalen för sitt lag. Det finns två lag, de gröna och de blå. Och det är hela spelet. Men det är väldigt, väldigt stort och det är väldigt populärt. Det är väldigt populärt på KB kan jag säga. Jag spelade ett tag också. Men det är säkert 25 personer och Humlegården är liksom ett battlefield som vi kan se här. Här ser vi då både gröna och blå portaler och det gröna laget vinner just här. Men en dag så var det helt blått liksom, och det blev panik på... Kanske framförallt i IT-utvecklarrummet, ska vi väl erkänna. Men ändå. Så här är ett spel som är en slags kulturell rörelse. Det finns jättemycket intressanta aspekter på det här. Det har också svensk anknytning, det utspelas i Sverige. Men hur bevarar vi det? Alltså, skulle vi få loss programvaran så skulle det... Ja, det skulle väl vara intressant. Liksom. Men... det skulle verkligen inte vara hela upplevelsen. Det här är ett annat exempel på någonting som jag tycker är väldigt intressant. Det är Second Life som har funnits sedan 2004 och egentligen inte är ett spel. Utan vad det är att det är en virtuell värld där man kan leva och göra vad man vill. Eller åtminstone vad programvaran tillåter att man gör. Översta bilden är alltså en föreläsning i Second Life. Och där de som sitter där alltså inloggade på sina datorer och ser på den här föreläsningen. Nedersta bilden är en podcast som sänds från Second Life. Second Life kan man få se ut och vara hur man vill, vilket syns väldigt tydligt på den nedersta bilden. Det är också en sån här väldigt intressant online-kultur som när företaget bakom liksom inte tjänar någonting på det längre och stänger ner det, vad händer? Så, vad händer med de minnena? Och då kanske man får släppa sitt tänkande att det här är ett spel. Alltså, spel, traditionella spel, kan liknas. Det är en lite så här slarvig liknelse. Men det kan liknas vid en interaktiv film. Det är i alla fall ett någorlunda fixerat händelseförlopp. Man går ofta från punkt A till B. Kanske väldigt kringelkrokigt. Men det finns en fixerad väg. Och det finns hinder och så vidare. Och det är någorlunda liknande historier. Man har liknande upplevelser. Om man har spelat Ghosts and Goblins, vilket är spelat där till vänster, så har man har varvat det, vilket väldigt få personer har gjort, för det är otroligt svårt. Så har man en liknande berättelse att berätta på slutet. Men ett online-spel är mer en typ av händelse. Alltså, här har jag gjort liknelse med det här olympiska spelen i Antwerpen 1920. Och det här är bilder ur svensk mediedatabas, alltså dokumentation som vi har av olympiska spelen i Antwerpen 1920. Bilden längst upp till höger kommer faktiskt från YouTube, måste jag erkänna, men den var så fin så jag ville ha med den. Men det är ju liksom, med de allra flesta händelser av den här typen, så det är det vi har. Vi har dokumentation, vi har film ofta, vi har bilder, vi har kanske skrivna berättelser. Det här är vi inte riktigt vana vid på vår avdelning, men det här är kanske ett arbetssätt som börjar närma sig mer hur museer jobbar eller hur liksom...
Alltså vi får tänka att men vi kan inte bevara det här som vi bevarar traditionella spel, men vi kan åtminstone dokumentera det. Vi kan ge någonting till en forskare som vill veta någonting om spelet Ingress om 50 år. Och därför så har vi börjat ladda ner avfilmningar av datorspel och spelrelaterat material från strömmande videotjänster. Och min ursprungliga idé var att vi handläggare på Kulturbiblioteket skulle spela igenom alla spelen själva och filma av oss. Eftersom vi är kvalificerade spelare. Men tyvärr så fick vi ju inse att det finns ju redan massor av människor som gör det här och som antagligen gör det bättre. Och som Anders var inne på, det är en typ av, det finns en demokrativinst i det. Det finns perspektivvinst. Alltså, man spelar igenom ett spel eller en del av ett spel eller pratar om ett spel, så är det en aspekt av spelet som man själv tycker är viktig, och det är en slags, återigen, vi jobbar med fankulturen här. Så när vi förstod att vi hade lagstöd för att faktiskt komplettera e-plikten med riktad insamling, vilket vi har, så började vi med det här projektet som är väldigt, väldigt färskt, ska jag säga. Det är alltså några veckor gammalt. Så. Men vi resonerar så att det är en väldigt stor vinst. Dels alltså online-spel, men dels också om man tänker sig spel som vi har. Vi är inte riktigt säkra om vi kan spela upp dem liksom, om 50 år. Vi hoppas på det. Vi hoppas att tekniken kommer att utvecklas så att allting kommer att spela oss i händerna, men vi vet inte att det kommer att bli så. Så vi försöker ta så mycket dokumentation som vi kan. Och det har vi redan börjat med i liten skala. Och så som det går till då är att vi laddar ner, vi har ett program och vi laddar ner enstaka klipp och gör en post på det. Och det är ju bra. Men det tar tid. För en kanal som PewDiePie som jag var inne på förut. PewDiePies kanal var, senast jag tittade så var det 2200 videoklipp. Jag tror det var 400 gig data. Och vi har inte resurser eller lust att sitta och göra poster på varenda klipp. Varenda liksom. Det är flera klipp om dagen. Vi skulle vilja automatskapa det här. Skicka upp det i basen direkt. Det kan vi göra. Vi kan ladda ner klippet. Vi kan få metadata från YouTube i JSON eller XML. Vi kan också döpa om filerna genom arkivnummer, och det enda som vi väntar på är återigen utvecklade resurser. Det är ett mantra just nu. Men det kommer att hända, och det kommer vara väldigt spännande när det händer, för det innebär att vi väldigt, väldigt snabbt kommer kunna få in väldigt, väldigt intressant material. Och på sikt så har vi också tänkt att vi kan samla in annat kring material då, kring våra medier, men även spel, forumtrådar, den typen av saker. Så här har vi då en post som är en avfilmning av spelet Ingress. Det här är en beginner's guide, vilket väl är väldigt intressant om man aldrig har sett det spelet förut. Alltså en genomspelning av spelet, hur man gör. Vi har tagit metadata och liksom tagit direkt från YouTube sammanfattningen där. Och vi har lagt ämnesord på det. Så vi har lagt ämnesordet ingress. Och vi har också lagt genreform ordet av filmen multiplayer spel. Så. Och det man kan säga om de här sammanfattningarna är ju, alltså metadatan från YouTube är ju extremt, ibland jättebra och ibland superknapphändig. Just PewDiePie, hans metadata består ju, alltså hans beskrivningar av klippen består ju mest av liksom länkar till andra videoklipp och liksom intern skämt. Säger inte så mycket om själva klippet. Men vi kan ju berika det då. Här är ett annat intressant klipp. Det är en ingress bike ride i Sollentuna, Edsberg. Det är alltså en person som har cyklat runt i Sollentuna 2013
och filmat när han spelar det här spelet. Så att vi, här dokumenteras två saker. Dels dokumenteras det här spelet, men också Sollentuna 2013. Så här har vi också lagt på ämnesordet Sverige, Uppland, Sollentuna. Så. Som sagt, det här är väldigt... Det här är väldigt nytt och det är fortfarande liksom experimentellt. Så. Men sammanfattningsvis, vi arbetar med donationer, vi arbetar med samarbeten, medverkan i media. Vi försöker, vi tittar på emulering. Vi laddar ner spel som vi får ladda ner och vi laddar ner avfilmningar och insamlar annat kring material. Och det är vad vi kan göra nu. Fråga på det. Tack.